Oj, oj, oj. Välkomna till en ny vlogg. Nu såg ni att det stod lite saker i vägen här. En arbetsbänk som jag har varit och hämtat. Den kan väl komma till nytta. Någonstans säkert här inne. Köpt lite en bensindunk. Fått en laptop också av en kompis. Som jag ska ha som musikdator och koppla in högtalare. En övningskörningsskylt som jag ska experimentera lite med. Och det jag hämtade tillsammans med det här bordet då var väl egentligen det viktigare. Och det är ett plåtskåp. Ett plåtskåp som en la ut på Facebook att han ville bli av med. Det nappade jag på såklart. Det var ju inte riktigt ett sånt skåp som jag hade tänkt att det skulle vara. Men det här blir nog jäkligt bra också skulle jag tro. Här känner alla lådor till. Det är väl lådor som tillhör både bänken och skåpet då. Men öppningsbara dörrar. Så här med lådor som ska fyllas på här idag. Och sen så är det ett plan, öppet plan här uppe då. Det var väl så här jag tänkte att hela skåpet skulle vara. Så man kan ju lägga brädbitar där också och göra plan av det istället för lådor. Och ha de lådorna i botten i alla fall. Men det här, nu får jag ännu mer plats att ställa ut saker på. Ja, det blir nog bra när det kommer i ordning. Men nu har jag ju såklart mer skräp eller mer saker att ta hand om här inne då. Så först och främst vill jag ju få bort bänken där skåpet kan stå där tills vidare. Där nere vid dörren har jag inte så mycket stående sen då just nu. Men bänken då. Jag har haft lite snabba tankar och ställa den längs den här väggen. Men samtidigt så den bygger ju ut lite mer, eller ganska mycket mer än den här hyllan som står där. Och jag vill ju gärna få plats med två bilar. Ganska gott om plats helst. Så jag kan greja med en fritt i alla fall. Men planen är väl att ställa bänken där mopeden står. Och till den här hyllan. Jag känner att det kan vara vettigt. Det blir lite trångt ibland att gå förbi lyften. Då, men den är ju väldigt bra att ha. Och mopeden får ju ta sig en ny plats här inne någonstans också. Och det jag egentligen ska göra idag då. Det tråkiga, vanliga. Nu börjar det bli kallt ute. Och det är att sätta på vinterdäcken på min nyare 9-5 då. Som den har ju 17-tummare vinterdäck. Dubb. Och det är väl värt att sätta på. Nu var det i alla fall minusgrader och lite frost. Nu var alla bilar frostiga här ute i alla fall. Så det betyder att det är på G kanske. Men det skulle bli lite mildare till veckan. Men ja. Ska man åka på kvällen och sånt så är det bra att ha dubbdäck. Eller i alla fall vinterdäck. Så jag tänkte ställa i ordning här inne och se om jag blir nöjd med så jag tänker att det ska bli då. Men ni får se sen när allting står på plats hur det blir. Nu börjar det faktiskt ta lite form här. Skåpet, jag ställer det här så länge. Det är ju lite dumt när lyften kommer där man ska jobba med höger bakhjul. Eller vilket håll man nu står åt. Men jag tänkte att jag ville putta det ända in där motorn står då. Då blir det inte så mycket i vägen i alla fall. Sen vad jag ska göra med motorn får vi se längre fram. Ställt undan lite grann, kört ut sabeln, ställt bordet där som jag ville ha det. Där är ju egentligen mitten. När man använder lyften så är man antingen ja, där borta den står eller här. Så den bänken där blir ju perfekt egentligen. Inte i vägen direkt någonting. Och man kan gå förbi här när man har en bil på lyften. Och man kan lasta av saker på bänken då. Och här är de lådorna jag pratar på. Nu ligger resten i den andra 9-5 som är hemma. Sen så tog jag ett förslag från en tittare här då. Som föreslog att göra så här med mina lådor. Inte på just den här bänken men att jag ska bygga hyllor inne på de andra bänkarna inne i förrådet då. Men det här funkar ju jättebra. Man lägger saker. Perfekt. Har man lite ordning och reda också. Ja, lite platser här under. Och en plats där. Och gott om yta. Och laptopen här då. Laddat ner en Spotify-lista som är offline då. Och de smuttiga små högtalarna. Och lite mer lådor då till det här skåpet. Nu har jag börjat fyllt på med några lådor i alla fall. Så här kommer det se ut. När det fylls på. Och jag kanske tänker jag lämnar de här två planen här för att göra. Jag tar den här skivan helt enkelt och gör plan av den. Det tror jag blir jättebra. Och fyller i det lilla glappet där uppe då. Så den får väl vara lådor. Eller om jag nu inte vill ha lådor så bara ta ut dem. I stort sett. Men som jag sa, resten av lådorna är i 9-5. Så efter att jag har bytt däck på NG:n nu då. Så är tanken att åka hem och hämta Aeron istället. Jag tänker att vi kör in 9-5 och byter däck på den.
Nu var alla däck bytta då. Ni har ju sett det förut när jag bytt däck, så jag tänkte inte, ni behöver inte se det. Men så här ser de ut i alla fall. Ganska liknande de 19 tum jag har, fast de här är 17 tum då. Så det är winter mode. Nu har de skit också, men det får han vara. Men nu då tar vi och sänker ner den och så åker vi och byter till andra 9-5 istället. Så tar vi och rensar ur den, fyller upp skåpet och bänken där och sen så får vi se hur allting faller ihop. Och resten av lådorna. Får vi se om alla följer med. Eller alla får plats någonstans. Eller om det saknas någon. Dags att röja ur och få dem på plats. Där då såg ni alla lådor komma på plats. Saknas 4 i skåpet, men de ska jag rengöra först för lite olja och bösigt i dem. Här i bänken finns det plats 4 också. Blev jättebra. Kommer vara väldigt bra förvaringsutrymmen för saker. Sen finns det att göra lite sektioner i lådorna då. Lite staket eller ja, avskärmningar. Men det kommer framöver, allt sånt där. Och det var egentligen allt för idag. Så tack så jättemycket för att ni kollade på den här bloggen. Så ses vi i nästa. Ha det så bra. Hej då.